Hej hörni! Nu är det så att i helgen så är alla gänger på olika håll. Men det är många som har bett om en sån här video där jag visar upp mina leksaker. Alla krossar, skotrar, snowbikes och sånt där. Så jag tänkte att idag gör vi det. Det är väl dags kanske. Och den här videon är sponsrad av Revolut. Det är ett kort kopplat till en app som är sjukt smidigt. Och vi får mycket frågor också om hur vi kan ha råd med så här mycket leksaker och hit och dit. Det är mycket grejer. Allt är inte mitt, men de här grejerna är mina. Och egentligen handlar allt bara om att ha koll på sina utgifter. Man kan inte leva över sin förmåga, eller vad ska jag säga. Och Revolut gör det sjukt smidigt. Jag ska berätta mer om det sen. Men här är hojarna, eller grejerna. Honestly, I don't know who the fuck to trust. Is he my friend or my foe? I'm a extra bro. Yeah, she give me that claim as well. I remember back when I was younger, I was happy. Nowadays feel like no one understand me. I'm gonna order silly, I'm about to ban me. Men jag tänkte vi går väl igenom en och en här av grejerna och sen så jag berättar lite och sen visar vi upp något roligt minne och något riktigt dåligt minne med dem, för det finns. Vi börjar med den här rackaren och den här har säkert flera sett i filmerna och det här är egentligen den jag kör mest. Det här är för mig som en skruvdragare för en snickare. Det är den här som jag kör shower med och får in pengar liksom. Och det är en KTM 250 SX 2017. Det är väl dags att byta den här kanske nu, men den är ju väldigt ombyggd den här till skillnad från de andra grejerna. Det är annat avgassystem, fjädringen är ombyggd hos RG3 i Orsa och det är styrdämpare på här. Jag kan skruva på en ratt här och ställa in hur hårt styret ska gå. Det är bra när man ska göra tricks och sånt där upp och ner. Och så har vi såna här flipplever som alla vill ha fast inte behöver. När man gör tricks upp och ner, typ hänger under hojen i en backflip, så gör det så att man inte roterar ifrån hojen helt enkelt. Ja, det är ganska vassa fotpinnar. Bra grepp. RG3 bakfjädring också. Så det är lite grepp här för, det ser lite för jävligt här ut nu, jag vet, men skit i det. Lite grepp här så man kommer tillbaka när man har gjort tricks. Och det är dubbdäck på den här nu. Det har ju varit lite till och från var vi liksom, om vi ska åka dubb eller sommar, men nu är det nog dags för sommardäck så. Ramen är omsvetsad här, bakramen, så att man får ett bra tag här. Så vi har ju kapat upp hål i dem och svetsat om så att man kan hålla tag här. Den här kör jag shower med året runt. Gör bakåtvolter och tricks och grejer på olika uppvisningar. Och sen har jag faktiskt dubbelflippat den här i foam pit några gånger. Så tanken är att göra det i år. Men det känns lite sådär att hålla på och riskera när det är coronatider och sånt där. Man behöver inte ge sjukvården mer än vad de kan hantera liksom. Vi kanske inte kör skitmycket hoj nu, men det är därför. Men det finns mycket roliga minnen med den här och ännu fler dåliga säkert. Men jag ska se vad jag har. Fan, den här håller på att dö. Nu löser vi det här. Jävla iPhones. Nu ligger telefonen på laddning så vi ska leta reda på lite minnen med alla grejer. Så det blir kul. Men här har vi då, den här åker jag bana på. Det har inte blivit skitmycket i år. Men vi bor lite för högt upp. Det är också det är en KTM 250 fyrtakt 2017. Jag brukar alltid försöka ha samma årsmodell på banhoj och freestylehoj. För det är mycket grejer man kan ta från dem. Typ hjulen och ja, men allt. Alltså det är bara motorn och lite sånt där som inte är samma. Så det är jävligt bra för då kan man, går något sönder då kan man ju bara ta det från den andra hojen. Så det tycker jag är bra. Alltså den här har jag har väl mest bara åkt bana med den, men det har också blivit den hojen jag har gjort miniflips på. Jag har säkert gjort 10 miniflips på den och ätit skit, alltså på riktigt. När jag lärde mig miniflips så kraschade jag typ 2-3 gånger och sen har jag kraschat någon gång mer. Just det, när jag klädde ut mig till tomte och gjorde en miniflip på den här och den ska vi visa upp här nu, för då hade jag dubbdäck och det var 15 minus och... Åh, det tog hårt alltså. Men vad gör man inte för att göra en julfilm till alla er? Ni måste förstå det. Jag gör så mycket för er skull. Med min kropp. Jag mår inte bra. Nej, men som ni ser, den skulle behövt ett nytt plastkit. Jag har fått stroke. Här har vi en lite speciell hoj. Det här är ju en... Jag vill inte ens säga det egentligen, men det är en Kawasaki. Jag är ju
KTM-kille ända in i hjärtat egentligen. Men det var Kawasaki jag var tvungen att ha när jag började åka med bandsats. Jag försökte ju vara med i X-Games för 2 år sedan. Kom nästan med. Vi ska visa lite filmer på när jag tränade med en sån här och gjorde lite tricks i foam pit. Men det här bandet och skidan och allting är ju från Brutal Teknik som har hjälpt mig sjukt mycket. Alltså de ska ha all eloge alltså. Och vill ni ha ett bandsats till vad som helst så löser de det. De är kungar. Ja, det är en Kawasaki 450. Man lär ju ha extra kräm när man ska åka med bandsats. Och den här, jag har egentligen bara köpt ju bara den här för att jag skulle träna och vara med på X Games. Den är lindad här i kröken. Avgasbandage, för när man kör foam pit så kan ju foam piten börja brinna annars. Kröken blir jävligt varm. Det här bandet är ganska maffigt. Det är säkert, ja, det är ett ben långt liksom. Och jag har jävligt långa ben. Ja, det är ett jävla maffigt band det här. Det är en jävla... Alltså det är sjukt snyggt byggt av de där två grabbarna i Övik, eller vad tror de bor där. Hörde du där? Nej, fan, nu är de här igen. Fan, bort därifrån! Ah! Släpp foten! Släpp foten! Stick! Vad hände? Det är nog de här jävla bältdjuren, de är varenda gång jag är uppe så kommer de och ska spöa på mig. Jag vet inte, den ena jäveln, han är stark som fan, men den andra har jag pucklat på några gånger. Men ja, jag är ledsen, men ja, vad fan är kepsen? Ja, vi börjar om igen, det är fan, jag ber om ursäkt. I alla fall, här har vi ju min Polaris Pro RMK från Hans Eriksson AB som de har hjälpt mig med, och den är helt original egentligen, helt ny typ också. Och ni har nog sett när jag har varit ute och försökt tämja den här, och vi är inte riktigt vänner, kan jag inte påstå. Det är inte min starkaste sida. Jag har inte åkt så mycket skoter. Men jag tror när jag garvar mycket åt det. Så jag bjuder på det. Man kan inte vara bra på allt. Det är så. H.E. Hans Eriksson. Tack som fan. Åk dit om ni vill köpa skoter, fyrhjuling, moppe eller... Ja, fan vet jag. Jag är anfodd efter den jävla incidenten. Jag ber om ursäkt. Ja, det är en 155. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Men jag kan inte asmycket om skotrar. Men den är ju fin. Jättefin. Fan, jag är lite hungrig alltså. Jag är med. Är du det? Ja. Ska vi åka och ta någon korv kanske? Vi gör det. En grej bara innan vi drar och köper korv. Att Revolut som sagt som sponsrar den här videon är ju ett kort kopplat till en app. Appen är helt kostnadsfri och det tar typ bara 3 minuter att liksom ladda ner den och komma igång med det. Så det är skitsimpelt. Vill man ha mycket leksaker, det går. Men man måste ha koll på sin ekonomi och Revolut underlättar det här. Till exempel så älskar jag den här funktionen att man kan lägga upp en egen budget i appen. Så varje månad, beroende på hur mycket jag har fått in, så kan man lägga upp en budget här i appen så här. Hur mycket man vill lägga på alla kategorier. För hur mycket den tjänar eller hur lite den tjänar så måste du leva efter det. Och då lägger du upp här hur mycket du kan lägga på alla kategorier för att ändå kunna spara någonting. Och då lägger jag upp här typ 1500 spänn på mat. För att äta ute, det gör vi för mycket. Och där kan vi spara pengar. Så den funktionen gillar jag verkligen. Och en grej som passar mig så sjukt bra. Hur säkert passar Olle ännu bättre. Det är att jag tappar ju bort grejer hela tiden och Olle är ju likadan. Och med det här kortet så tappar du bort plånboken med det här kortet i. Då kan du bara gå in i appen hur fort som helst, spärra kortet och så är det liksom safe. Men oftast hittar man ju grejerna och då är det bara att gå in i appen igen och låsa upp kortet. Och det är typ världens bästa funktion. För oftast vill man ju inte spärra ett kort för att man vet att man kommer hitta det sen och då orkar man inte beställa ett nytt kort. Så den här funktionen är bara hur bra som helst. Nu käkar vi korv, jag är hungrig som fan. Ja, nu ska vi åka och köpa lite korv här, så jag tänkte jag kunde berätta lite mer om några riktigt, riktigt bra funktioner med Revolut som gör att man kan spara pengar utan att liksom göra någonting. Tjena, man är välkänd i byn.
Jag handlar mycket utomlands för jag brukar beställa så här crossdelar och grejer från eBay och sånt där till exempel. Och det som är bra med Revolut är att du kan beställa från internationella sidor såsom Steam, eBay, Amazon och liksom sådana där utan att det blir någon valuta på slag. För i vanligtvis så lägger de på 3% när du handlar därifrån, men det slipper du med Revolut, så du liksom du sparar pengar utan att liksom göra någonting. Och sen har de den här funktionen att man kan handla online med virtuella kort. Alltså ditt kortnummer återbyggs så att det skyddar dig sjukt bra mot liksom att bli scammad online. Så de kan inte ta dina uppgifter och använda det. Man vill ju inte förlora pengar, så det är ju så här en perfekt funktion. Ja, vi är framme här nu och ska köpa lite korv, men en grej till bara. Att i appen så kan du köpa och växla kryptovaluta och guld. Och det är ju ganska sjukt. Nu är vi framme, nu lär vi köpa korv här. Nu har jag varit och handlat lite korv här och var inne och betala med Revolutkortet. Och då får jag upp en notis här direkt här på telefonen att nu har jag handlat här. Så mycket kostar det. Och det är bättre än man tror, för du blir ganska medveten om hur mycket du faktiskt bränner på små saker under en dag. Och lika om du överskrider den här budgeten som du har gjort i appen, då får du också en varning. Då vet du att nu är det dags att strypa om vi ska kunna leka den här månaden. Det är ju svinbra alltså. Nu ska vi ta min sista, den jag älskar mest egentligen, för den är billigast. Lynx 5.9. Vänta, nu hörde jag något på riktigt. Nej, men den här är väl, man lär ju ha gamskoter, det vet alla som förstår sig på det här. De vet att man lär ha en gamskoter. På vården, ut och åka, grilla. Och den är jävligt fint skick den här då. Jag har haft några gammelskotar förr, men de brukar inte klara sig så länge. Jag ska visa er varför. Vi lägger in och filmer. Och det sjuka är, den här stod in i en lada. Jag har inte rört den på aslänge. Och jag sa det till Olle, filmaren, bara fan, jag vet inte om den funkar. Riv ett tag, vet du. Hoppar igång direkt. Och det gjorde ingen av de här, kan jag säga. Det är helt sjukt. Det här är hur mycket pengar som helst. Det här är liksom, ja, inte billigt, men det är bra mycket billigare. Ett drag bara. Det är bara ut och åka. Hör av er om ni vill köpa den. Ge mig ett bud, men det är inte till salu egentligen. Kolla, det är elstart och det är fram och fram, ja, klart det är fram. Nej, men det är back och det är drive eller fram. Ett, det är låg och hög. Här, liksom, kolla här. Kolla, det är såna här då. Ja, nu är det är lite dålig ström igen, men den funkar egentligen. Men det är elstart och det är, det kan man ju förstå. Den har stått nästan hela vintern och det är klart, sånt där, det lär ju liksom underhållas. Men annars går den går som fan. Plastbelag här sjunker absolut inte i djupsnö. Här hade jag en fin låda, men Mattias, han har det, Karlsson körde rätt in i mig med sin Pro RMK. Och här i ligger det 3 månader gamla, jag undrar om det är någon jävla omelett eller någonting, eller ägg tror jag. Jag tror det har kläckts ägg här i och det luktar fan alltså. Vi båda höll ju på att spy när vi ska ta ut den här. Buda på, ni kan få med det, jag kan ta av det. Nej, men som sagt, jag diggar verkligen Revolut. Det finns massa coola kort som man kan beställa. Det här i metallkort eller plåt eller vad det är sjukt coolt. Man känner sig frän när man går och handlar med det här i affärerna, kan jag lova er. Men jag diggar verkligen Revolut och jag vet att ni kommer göra det också. Klicka in på beskrivningen nedanför filmen. Och med min länk får ni kortet hemskickat kostnadsfritt, så ni måste pröva. Och kommentera om ni har någon funktion ni gillar speciellt mycket. Så. Men stort tack till Revolut. Honestly, I don't know who the fuck to trust. Is he my friend or my foe? I'm a ex, bro. Yeah, she give me that claim as well. I remember back when I was younger, I was happy. Nowadays, feel like no one understand me. I'm good at artists, silly, I'm bought, baby.